Det är helt underbart. Jag trodde inte att det skulle vara så här enormt en respons på skit. Tack ska ni ha. Tack för det. Tusen tack. När man frågade mig om vi ville spela första skivan här, så blev det var en väldigt rolig idé. Det var inte min idé från början, utan det var faktiskt arrangörernas idé, så jag får tacka dem jättemycket. Men det satte ändå igång någonting i huvudet på mig, så när det blev klart, eller ja, när de frågade mig första gången, det var några månader sedan faktiskt, typ i våras någon gång, och då började jag tänka på att det har gått 10 år och sådär, och jag drog så kanske med av det lite, så jag började skriva en låt som handlade lite om det, att saker som jag tänkte tillbaka på, och så tänkte jag på er, och så tänkte jag på er längst bak, och så började jag skriva en låt, och så tänkte jag så här att ja, den här låten ska jag bara göra en enda gång, och det ska vara här ikväll. Sen får vi se hur det blir med den saken, men det var i alla fall min tanke så här, att jag ska våga göra en låt en enda gång. Så att om ni vill höra den här låten igen, så ta upp mobilkamerorna och så får ni lyssna på det på YouTube. Den här heter, och den handlar om allt detta, River en vacker dröm.